Nu hade jag tänkt att vi skulle ta en rak, för jag har nämligen varit i Turkiet precis, och det var fantastiskt. Och då räcker rak. Måste jag hämta den bara? Se vad den är. Ja, för att jag, det här var det enda jag ville ha sådär från Turkiet, det var en fes. Och jag trodde att folk gick omkring i fes, men det är liksom ingen som går omkring i fes i Turkiet. Så att alla tittade på mig. Då tar vi en rak. Då behöver man ace. Politiskt korrekt alltid då, men det var, var väldigt trevliga människor i Turkiet. Skål. Härligt. Och gott. Jag har haft en dålig period som skivköpare. Det var när jag sålde mina skivor, för jag tänkte att det här tycker jag inte om. Då sålde jag 50 skivor. Och sen har jag varit tvungen att köpa igen allihopa. Sån här New Music då, fantastisk skiva. Eller den här. Totalt bortland. Georgia Moroder, fantastisk. Telex är också en totalt bortland grupp då. Som det är de mest kända för att det var med i 1980 i Eurovisionsschlagerfestivalen med låten Eurovision. Vi kan lyssna här inne istället. Nej, var inte den. Men en annan låt, den här var Rock Around the Clock. En Rock Around the Clock då. Det här var ju precis när de började. När jag spelade filmmusik så var det mest populärt att göra versioner på gamla rocklåtar. Och den här är underbart släng då. Här går musiken fram. Sen idag är jag lite spänd för att HIF ska spela då. Det är två omgångar kvar av Allsvenskan och HIF ligger en poäng efter AIK. Och det är fruktansvärt spännande. Jag har inte varit så utspelad sedan 1941, sist när HIF vann Allsvenskan.